Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! One more time. And then you let me know. Välkomna till ett möte med presidenten. Han har ju kallat oss till ett stort möte här för att vi äntligen ska komma ut med ett ny destroyer. Jag trodde vi skulle få smisk. Nej, vi får bara beröm. Jag får så här veckoterapisamtal utan Niklas som säger podden var bra, podden var lite si och oftast brukar han vara positiv. Han har aldrig varit negativ hittills. Men mig är aldrig någon som ringer och klagar till heller, så att det måste ju... Nej, du klipper ju inte, så att det är mig han vill störa där. Och vad jag kan förbättra och sen drilla Bernt hårt där. Ja, så är det. Så välkommen Niklas. Tack så mycket. Alltid kul att vara här. Tackar. Att du tycker om att komma. Ja. Men vad vill du säga om nya Destroyer? Nu har jag satt på en timer på den här inspelningen, ska jag säga. Att vi ska göra det här under 45 minuter tänkte jag. För det här, det här är ju en sån här extra podd, eller som Bernt och jag en gång i tiden kallade för Da Capo. Och det förstår ingen jävel vad det är för någonting. Ja, men det är ju fantastiskt. Det är extra allt. Det är som det kunde stå på nyhetstidningarna som kom förut, och stod det så här, extra. Och så var det världskrigs stora bokstäver. Men jag vet att det här kommer inte gå. Vad är världskrigs stora bokstäver? Men du är ju grafiker, Marco. Nej, jag har aldrig hört det uttryck. Världskrigs. Du menar versaler? Ja, jättestora versaler ska det vara. Världskrigs stora bokstäver. Okej. Det skulle passa bra på Aftonbladet och Expressen där. Men Niklas, vill du säga någonting lätt först om Destroyer? Nej, så kör vi igång lite en presentation utav vad numret ska innehålla den här gången. Och lite det. Ja, men vi är väl lite senare, men vi hade tänkt oss att skulle varit ute för en halv månad sedan. Ish. Det var väl tanken, men vi var lite skadeskjutna den gången. Ja, det var ju både Ronny på sjukhus, jag helt plötsligt på sjukhus, och få tennisarmbåge fast jag inte spelar tennis, jag förstår ingenting. Och jag har bytt jobb och lite såna grejer. Ja. Plus jag tror det känns lite som att kanske luften gick ur oss lite under våren, va? Generellt som Kiss-fan så kände jag lite, jag behövde efter förra numret behövde jag lite extra bilar. Då ska jag säga, jag såg en annan podd där man var lite så här, vad ska man prata om nu, och nu är livet surt och nu är livet dåligt, Kiss kommer inte ut med någonting. Men också hade jag och Bernt ett litet redaktionellt möte igår och vi kom fram till Bernt och jag har program för 1 år framåt till 52 veckor om vi vill. Med vår lista som vi hade där. Vi har en liten hemlig sida som vi har alla våra idéer. Och vi kom fram till, vi har brist på tid, hur ska vi göra det? Så att det är väl underbart. Ja, det är egentligen det är ett positivt problem. Men det är lite så som jag har med Destroyer också. Jag menar, pratar jag som sagt med Ronny en runda idag också, och vi pratar om en hel del artiklar som måste bli eller som kommer vara aktuella nästa år och som ska in då. Så är det. Ja, men du brukar ju höra av ibland och ringa mig också och säga så här, jag har en idé. Du är som Stickan, du har en idé. Så får man höra på förklaringen. Ja, men den är nog bra. Om du slipar lite där och slipar där så blir det bra. Oftast är det ju bra. Men det är ju det här som är så bra. För nu berättar du, Niklas, att nästa år den är uppfylld. I alla fall till en del. Marco berättar om vår hemliga lista, eller våra hemliga sidor. De där sidorna som man bara kan sprätta.
som det fanns i andra tidningar förr. De kunde man bara sprätta, för de var så hemliga. Och det som kanske gör mig besviken med andra i Kiss-kollektivet, det är att de säger, det händer ingenting. Nej. Kiss turnerar inte. Det kommer inga nya skivor. Det händer ingenting. Och Mark och jag har inte märkt av det här överhuvudtaget. Nej. Det är så mycket som händer hela tiden. Och tittar man i Destroyer-tidningen, det händer ju saker hela tiden. Absolut. Det jag tror om man ska vara lite så, det är att vi nu har varit väldigt vana vid att hela tiden, bland annat Gene och Paul uttalar sig överallt med nyhetsprogram. Men den sidan har varit rätt lugn, och det är väl det jag kanske tror att folk kanske är lite frustrerade över. För då tar man det precis som att det inte händer något. Men det händer egentligen rätt mycket. Titta egentligen hur mycket som är släppt detta året. Om vi tittar på vinyler och... Men det är ju inte pop, och det där är ju inte Pophouse som är inblandad i det där ännu. Absolut inte. Det är Universal och Kiss, alltså Kiss Online, men alltså det är ju, men det är sånt som ligger redan, och alla bolag som jobbar med Kiss förra året, de flesta har ju de har ju fortfarande kontrakt. Vi ser Epic som har merchandise och Golfen och då Kiss Replica. Alla. När du tar över ett företag så ligger det fortfarande gamla kontrakt kvar. Sen en dag ska väl de förnyas. Om det är 1 eller 2 eller 3 eller 4 framåt, det har inte en aning om. Så att hela den rulliansen, den rullar som vanligt. Men såg inte ni den här trevliga intervju som han från Jackass gjorde? Han som brukar vara hög som ett troll annars, men han har ju lugnat ner sig på äldre dagar och inte är så hög längre. Och han gjorde med Paul Stanley. Jag har inte hunnit se hela. När de sitter i vännen där. Och jag måste säga det att Paul var väldigt tillfreds med sig själv där. Väldigt lugn och tyckte själv att det var trevligt. Och han sa ju väldigt mycket att det är mycket på G och de vill få det så himla rätt alltihopa. Och det var mycket planering med Pophouse och de har haft möten och det såg ut som han ville bubbla ut lite, men han höll i sig och man såg att det är sprätt. Nej, jag ska nog inte säga som han sa med sig. Nej, det är mycket. Det kommer mycket. Och att, det tror jag också, men om man tittar på, man köper inte upp det om man inte har en plan för det. Och sen sa han en väldigt viktig sak där också, så man ska tänka, de som tittar på och lägger märke till, att det var inte viktigt att sälja grejer. Det var inte det viktiga. Det viktiga var att förvalta arvet. Och förvalta Kiss vidare till flera generationer. Precis, och då hänvisade han till ABBA, och han var ju själv väldigt begeistrad i Avatar-showen. Han sa det att det var någon scen där ABBA kommer in på slutet. Nu spoilar vi lite här. Men att det kommer in gamla ABBA. Och då trodde han först att det var ABBA. Så han tittade, nej fan, det är ju Avatar som kommer. Så han var lite så här, fan, det är farligt det där, sa han. Och han säger att det blir bra. Men att Kiss skulle vara... Det kommer vara en del av det vi hade sett på New York där. Det var en del. Men en del är mycket, mycket annat också. Så att vi får väl se, för det skulle vara det ska vara en happening. Det ska hända någonting och sånt här. Och han var ju inte själv riktigt nöjd med det här visandet där på Madison Square Garden heller. Och det sa han klart och tydligt. Jag tror när man har jobbat igenom detta sedan 2027 och så, med all teknik, det kan bara bli... Det är en ny upplevelse. Det är någonting helt annat för oss. Och en sak sa han väldigt tydligt. Det är inget turnerande evenemang. Nej. Det är fasta installationer för att det är så pass avancerat som det är. Och han läckte ju ut om det var Las Vegas eller det här ökenparadiset som alla är på. Vad heter det där? Andra ställen. Är det Reno. Ja, det andra heter ju Los Angeles, ja, just det. Jag tänkte jag helt fel. Ja, Las Vegas, att det är där det ska vara, och då ska de bygga egen grej där, och det är väl det jag misstänker att ABBA
kommer väl flytta dit också och köra sin show där i sommar. Eller snarare utöka. Ja, utökas. Får jag bara backa tillbaks lite grann till vad Niklas sa angående det här med Pophouse, att man klipper inte bara rakt upp och ner, utan det finns de som fortfarande har kontrakt kvar. Och ja, det sa han också. Ja, precis. Men varför jag tycker att den biten är så oerhört viktig att ta med handlar om att andra tror att man bara klippte med saxen. Klipp. Och sen så försvann allt gammalt Kiss, allt dåligt, att man då inte uppmärksammar jubileum och allt vad det nu kan vara. Och det handlar ju helt enkelt om att andra som kanske inte bryr sig lika mycket fortfarande har kontrakt kvar. Och det tycker jag är jätteviktigt att vi... Men om jag säger så här, är det inte det att det här köpet, det kom in i en period, hela köpet och alltihopa, och så vart det konstigt. Mitt i jubileum så blir det ett uppköp. Och det då vart att då har man koncentrerat sig på någonting och så vart det pannkaka utav det andra. Jag tror att det är det som spökar. Ja, men det är ju inte det vi ska prata om nu här. Nej, absolut inte. Har Destroyer blivit uppköpt än? Nej. Inte. Så den ska få bli. Så ni sitter inte på ett hemligt kontor på Pophouse nu och har Nej. Jag kan ge tips annars hur det är att sitta på ett management och ha en fanclub. Jag har erfarenheter från 70-talet utav det, så säg bara till. Ja. Nej, jag sitter här i köksbordet hemma i Åstorp. Det är där huvudkontoret för Destroyer. Det är ungefär inte mycket sexigare än så att... Ja, men det är ju sexigt. Se ju väggen där. Det kan ju ha hänt mycket. Ja. Mycket saker där. Förr om åren på 1970-talet, då undertecknad var El Presidente, då var det jag som satt vid köksbordet hemma hos mig. Och det var jag och mina vänner som satt där och gjorde grejer. Anders Tegner kom och lämnade maskinskrivna grejer och det var allt möjligt. Folk kom och sa att kan vi ta med det här? Kan ni ha de här bilderna? Och så vidare. Men vad jag förstår så har det hänt saker under de här decennierna. Att det är en drös med människor som är inblandade. Det är inte bara presidenten, men presidenten är ju president. Nej. Berätta om dels berätta om Destroyer. Hur far gör man Destroyer nu för tiden? Och berätta gärna om fanklubben överhuvudtaget. Berätta allt. Jag är idel öra. 4 timmars version och bara kör på. Vad ska vi börja, Marco? Ja, du får värdera som är bossen där. Nej, men om vi säger så här, skitsamma med titlar och så, men jag har väl titeln, jag är ansvarig utgivare. Det är jag. Och sen har vi då Ronny som är redaktionschef. Marco, all design, grafiker och hemsidan och grafik, formgivning och Destroyer. Och sen är ju Let Me Know egentligen inte en del av Kiss Army Sweden. Det är att vi har ett samarbete med Kiss Army Sweden. Ja. Så den dagen Niklas tycker att vi har blivit elaka, så sen är det inget samarbete. Då försvinner Kiss Army Sweden-loggan där och vi får inte ha det. Men jag tror inte det är någon risk för det riktigt. Nej, men sen har vi har ju Stefan Cedervall som har varit med oss sen begynnelsen. Ja. Hjälper till med texter och mycket annat. Där är Carl som skriver sina krönikor. Är det Linnaeus vi pratar om? Eller? Linnaeus, Carl Linnaeus, alltid en krönika och ibland... Han har varit inne och gjort något annat också, tror jag. Ja, ibland har han gjort någonting annat, men oftast är det krönikan han spottar ur sig. Ja. Magnus Fredriksson, medarbetare, skriver mycket för oss. Med i spelandet av tidningen också. Sen har vi Mattias som skriver sina vinylsidor. Johan Falk till och från gör han väl lite grejer. Nästa nummer, han har redan lämnat in sin stora artikel för nästa nummer, så nästa nummer är redan igång med rätt många. Jag fick en intervju tillskickat mig idag av en annan person som är klar.
Och sen har vi Alex Bergdahl hoppar också in ibland. Det är ett tag sedan han hoppade in. Ja, det var ett tag sedan faktiskt. Ja. Och sen har vi vår hovfotograf Erik Hellqvist. Ja, det är väl han som är vår huvudfotograf nu för tiden. Vi hade fler som kommer och går och sånt här, men han har varit stadigt där och levererat. Men sen får man inte förglömma alla andra. Bara för att kanske det är bilder på oss i tidningen. Men som i detta numret har Emil har ju hjälpt oss fruktansvärt mycket. Och kommer kanske, som det ser ut, kommer att ha en stor del framöver också. Ja, han har blivit uppgraderad, så han har fått bild i tidningen och alltihopa där. Ja. Det kommer han kanske inte tycka om, men nu är det så. Bernt själv står som medarbetare i senaste numret. Och sen är det är ju så, vi har ju många som skriver kanske en artikel eller sådär, men jag menar, då går man som medarbetare och exakt hur mycket man ska skriva och göra, det är väl bara en känsla liksom hur vi har det under en viss period. Eller, det är lite känsla. Johan Rönnberg med länge, men sen tidsbrist etc. så hoppar han av. Men ja, han vill väl vara med lite då och då igen. Ja, han har kommit med ett erbjudande som vi kanske inte ska motstå. Vi får se vad det händer här. Absolut. Det berättar vi till Bernt efter programmet här, inte nu. För det är väl så att vi har väl inte slängt ut någon eller sådär, men det kommer att gå. Det är lite sådär att det också folk som skriver, det är en känsla, liksom ibland får man kanske ett infall, liksom, shit vad kul det hade varit att skriva. Och jag har fått ett par killar här som har skrivit till mig också som gärna vill vara med och skriva, som jag tänkte jag ska prata lite här under hösten med, men det är också man ska hitta lite rätta, vad ska vi skriva om och vad ska vi inte skriva om. Sen har ju du fångat, du är en flitig lyssnare utav vår podd, för att du ringer lite då och då. Nu har jag lyssnat på er och jag tycker si och så. Och jag får en analys från dig och ibland kommer du med idéer och titta på det där. Och det är en idé som vi har börjat från dig som vi har vidareutvecklat. Och du har ju hittat, det har ju fått, som du har sagt, ja, men den där podden vill jag ha som en artikel, och det är ju Bernt då. Och det är samma med Daniel Westins artikel, det här numret, där du tyckte att det var så häftigt det här projektet vi håller på med, vår soloalbum. Och då har han sammanställt, och då kommer det finnas så här QR-koder så att man kan gå in och lyssna på dem där, för att det där är ju pågående projekt. Och precis på fredagen här, innan det här avsnittet kommer ut, då släppte vi Gene Simmons Asshole. Och det tyckte vi väldigt olika. Ja. Det kan jag tänka mig. Det är ju en fantastisk skiva, det är inget att snacka om. Men vissa är ju har en annan uppfattning. Ja, jag fick ju jag kan ju bara säga, jag fick ju höra lite hård kritik utav en. Ja, han var ju snäll som sa det på ett snällt sätt, att du förstår det inte på Live to Win. Nej, så jag förstår. Nej, jag säger inte vem det var, men jag säger bara så här. Och då svarade, nej, jag förstår mig inte på det, för det är en popskiva. Det har ingenting med Paul Stanley att göra. Därför förstår jag mig inte på den skivan. Så. Bra, men det kan vi ta en annan gång. Ja. Så att vi har, men det har ju varit, som du säger, flera personer som har kommit och gått. Och sen får de abstinens och kommer tillbaka och skriver och överraskar. Och vi har ju de här som har skrivit de här stora artiklarna om Okej. Sen ligger han lågt ett tag och så kommer det. Jag har för mig att du har pratat om att det är på G något Okej. Absolut. Nu igen. För det är ju väldigt inne Okej, och det är väldigt populärt. Vad man ska tänka på också, att alla har sina jobb och sina liv vid sidan om. Så att det är liksom inte bara sitta och mata artiklar hela tiden. Men vissa grejer är ju så, när man gör sånt här, man kommer i ett flow och är sugen på att skriva lite. Det är väl som en artist som skriver låtar etc. Ibland kommer det ett flow, ibland är det totalt stopp. Och det är väl likadant Marco när du designar. Ja. Ibland kan du inte göra det där och då.
Nej, nu den här gången hade vi ju jätteproblem tack vare att, som vi sa då, att Ronny fick göra operation, jag fick tennisarmbåge och sen fick jag ju näthinneavlossning. Ja, de som är vän med mig har nog sett det när jag hade tråkigt på sjukhuset. Men sjuksystrarna var jättesnälla och fina allihopa där. Så att så kan det bli ibland också. Och precis som du säger också, Niklas, att alla ställer upp. Alltså det är ett ideellt arbete. Det är typ som att vara med i vilken förening som helst eller vilken organisation. Att alla drar sitt stål till stacken. Yeah. Men det är viktigt att veta att det är ruskigt många människor som är inblandade. Ja, men det är det absolut. Men sen är det från tidning till tidning. Ibland kan det vara någon tidning där det är någon som gör mycket mer än någon annan etc. i artikelväg. Men det är lite beroende på. Och sen så att säga så tröttas allting ner. Yeah. Vissa artiklar kanske man behöver pilla och fila lite med och vissa bilder behöver man fila med och då har vi ju... Ja, materialet samlas ju ihop och sen får man en preliminär flatplan som det heter, ett upplägg hur sidorna ska se ut och den brukar vara preliminär och så säger Niklas oftast, den här artikeln tycker jag är bra, går den ut så får den gå ut på fler sidor och så får man layouta och så lägger vi upp och så har vi synpunkter och diskussioner och ibland kanske synpunkterna går lite fel och ibland går det bra och sånt här. Ja. Och så är jag ingen envåldshärskare på det och det kan Ronny intyga också för vi har haft våra diskussioner och sen har jag sugit på karamellen och insett så här, Ronny kanske har rätt på den där. Det är väl bara. Och så gör man och så testar man det där. Shit, det vart bättre för att du har ju en vision och ibland sitter visionen på en gång och ibland gör den inte och vi har ju gått ifrån okej-stilen som vi hade i början, att det var okej, till mer, om man säger referenspunkter för några år sedan var väl Café-magasinet. Stora bilder, snyggt upplägg, lite mer professionellt då. Och det funkar. Och ibland blandar jag in okej-stilen, vissa artiklar när det är så här bilder som är tagna och sånt här. Och så. Men det är som med designen på tidningen, det är ju sånt som kommer och går lite. Det är ju vad som är inne också. Så. Och det beror ju på artiklarna vad det är för någonting. Exakt. Nej, och ett upplägg från tidningband, om vi bara ska ta tillbaka, det är ju liksom att jag oftast har kanske en idé ungefär när jag lägger en flatplan och kanske, ska vi säga 60-70% på artiklar. Vad jag tänker och sådär. Men sen ändras den hela tiden för att så kommer det in andra. Det dyker kanske upp en intervju, det kanske dyker upp något helt annat som vi inte har tänkt oss. Det släpps något som vi vill skriva om. Och eller det klassiska, en artikel är mycket, mycket längre än vad vi hade trott. Ja. Eller att den är extremt kort jämfört med vad vi hade trott. Ja. Det kan man ju också säga att det blir, och då blir det här kompromissen. Ska vi börja prata om tidningen nu då? Så att men absolut. Alla får ett lite smakprov då. Ska vi börja med omslaget då? Ja. Ja, nu ser ju inte Bernt det riktiga omslaget med texter och sånt här tyvärr. Men det här är ju... Vad tycker vi om omslaget egentligen? Tyckte du att det var bra? Absolut. Det är alltid ett bra omslag. Sen kanske det kanske inte är det bästa vi har haft genom åren. Men samtidigt känner jag så här att det är ett aktuellt omslag eftersom vi har Gene på omslaget. Gene har varit i Sverige. Det är en av de stora grejerna som absolut inte går att undvika att inte ha med i tidningen. Och då, det känns jag bjöd ju på 3 alternativ. Och det var ju en som du dissade bort på en gång. Ja. Och den har vi ju visat i olika sammanhang faktiskt. Och Bernt och Roger tyckte om det omslaget med flickan som sjöng i Dalhalla. Men nej, det ska vara tufft. Det ska vara en tuff. Ja, och sen tycker jag har kanske... Men tjejer är väl tuffa också?
Eller? Men vi har haft ett något liknande omslag en gång i tiden. Det har vi haft. Från första Kiss-cruisen. Ja, då var det en tjej som höll i Paul Stanley, ja. Jajamensan. En mexikansk, det har du rätt i, ja. Så att det Brasiliansk. Jag fick ett gäng tidningar. Var den brasilianska? Ja. Aha, där ser jag. Eller var den argentinska? Nej, det var hon var från Argentina, som du säger. Argentina var hon. Argentina var det, ja. För att hon var vän med mig på Facebook och frågade om jag hade bilden, så fick jag skit. Jag kommer inte ihåg vem det var som hade tagit den bilden här en gång. Ja, det var någon. Nej, men där andra omslaget, det är väl en bra bild, men det var inte ett omslags enligt mig. Nej, för du vill ju ha tuffa jeans, om man säger så. Och även om jag inte är någon grafiker eller designer, så ibland kan jag se grejer som inte Marcus ser, så får jag ge det till honom, så får han tänka om lite. Så att, det är väl inte så att jag inte ser, men jag kanske blundar för det med flit och tänker att de misstänker ingenting och man kan köra på det där och sånt här, så att det. Men vi har ju lite omslagstexter på den i alla fall. Och det var den här dramatiska rubriken: Gene Simmons i Sverige, en förvirrad upplevelse. Och den kom ju Magnus på i sista stund när vi frågade, ska vi ha någonting? Och då tyckte väl alla att vi skulle ha någonting samtidigt. Det var inte så jättestort gehör. Jag vet inte om det var att vi var så besvikna på alla överhuvudtaget. Skulle ni ha skrivit tuffa jean i Sverige? Äntligen. Nej, jag vet inte fan. Det var ingen positiv. Det var konstigt alltihopa det där för den här gången. För det blir ju märkligt när det stora fanorganet inte är med det stora besöket. Eller? Vi kan inte lura våra läsare, för att de större delen har ju bara tagit själv också. Så att jag menar. Nej, jag tyckte inte det. Sen efter det så kommer en liten fanbild på Gene, den visar jag inte. Där han står med en destroyer och handduk. Och vem hade tagit den bilden? Var det du, Niklas? Nej, det var Frank. Okej, för den hade jag ingen cred på. Men den är lagd som en A4-poster om man vill ha Gene på väggen. Ja. Sen säger Niklas några välvalda ord som man brukar göra. Och sen är det här klassiska nyhetssektionen på nästa uppslag. Och sen har jag lagt till som Gene ändå fyllde 75 år, så kommer det en ruggigt fin bild. Och jag måste säga att jag älskar AI nu för tiden. För att den kan göra magiskt med bilder. När de är någorlunda högupplösta så kan man skrämma upp dem till jävla storlekar. Så att det är fint det där. Men sen kom vi till en artikel som jag måste säga, det var det svåraste artikel jag gjort på länge. Gene Simmons i Dalhalla. Och allting började med att Ronny skulle skriva text. Han skulle operera, så det vart ingen text. Sen kontaktade jag hoppades att det skulle komma en text från Ronny, men det gjorde det aldrig. Så kom det en text från Roger till slut då. Och som berättade om sin upplevelse. Och så fick jag bilder, och så var det så roligt med Erik Hellqvist där. Han säger till mig så här och skickar mig. Jag har lagt upp bilderna här nu. Ja, de är skitdåliga, de här jävla bilderna på Gene Simmons idag. han hade, och man märkte på honom att han gillade absolut inte. Men jag fick till några bra bilder, och de flesta var så jävla tråkiga på Dalhalla. Göteborg var roligare faktiskt. Ja. Så att, men texten är rätt så intressant där ändå. Och jag hänvisar där också till 2 poddar, för Roger skriver att vi pratade om, det var min och Bernts Gene Simmons sammanfattning, och sen kommer Rogers superanalys på Gene Simmons. Men den var faktiskt bra, Rogers superanalys. För att den fick ändå ett perspektiv över. Det för att rätt mycket. Han hyllade ju din spelning. Ja. Ytterst där. Det var ju allt, och vi fick ingenting ut av det där, och du har varit där, din jäkel. Ja, och säger han där. Fast vi har ju fått se den i alla fall. Ja, det har vi fått. Det har ju lagts upp vid 2 tillfällen innan de blev bortplockade, de som jag har sett i alla fall. Så har vi verkligen fått se och blivit suktade med
det här Sverige, fy fan vad synd det är med. Men det här fick ni i Utrecht i Holland. Ja. Men sen kom en ny serie som Niklas ville börja med. Han vill grotta in sig hos fansen. Ja. Han har snott vår idé. Nej, egentligen jag ska faktiskt säga att den vi började prata om den idén. Det var jag och Alexander Johansson. Han var nere hos mig i slutet av januari, början av februari. Och då pratade jag just det här att hemma hos reportage som åker hem till någon. Och så berättade han faktiskt att det finns en Star Wars-sida som gör så på Facebook. Fast de publicerar på Facebook. Där de åker hem till samlare. Ja, vad häftigt. Så han typ som håller i den här sidan. Han kan göra så en helg så åker han iväg till och så prickar han kanske in 2-3 samlare och så gör han reportage och grejer om det. Så lägger han upp typ en i månaden och sånt där. Ja, för att Borgman känner ju alla till som lyssnar på vår podd flitigt. De vet ju att de var med där. Och där måste jag beklaga att vi hade otur. För att den filmen som ligger uppe, det är ju egentligen bara, det kallas för Cloudfile. Det är den som är en backup-fil. Så att det vart något knas i hela systemet när vi spelar. Så Roger faller bort efter 3 minuter. Men han är med i samtalet och vi har inte märkt någonting under hela samtalet. Den vi hade problem, det var med Monica som åkte ut och in lite så här. Inte med Roger. Men jag fick till den i alla fall och det var riktigt roligt att höra för att Monica, hon köpte lite vad hon tyckte och Roger hade en plan och sånt här. Och så tyckte jag väl att det var lite nuttigt när han sitter och säger här att han ville ha Lavgan-skorna. Och så kommer Destroyer-skorna. Och så sa man Monica, ja det var ju synd om honom. Och såklart han ska ha Lavgan-skorna också. Klart han ska ha dem. Och sen att de var ärliga med den här härliga berättelsen om Pauls tavelköp. Ja. Man glömmer tavlan. Så viktig var den. Den var viktig. Du fick ju rätt till slut. Du som alltid hävdar att Paul Stanleys tavlor, det är Hötorgskonst och knappt om jag får läsa mellan raderna. Ja, men Borgman-historierna, den som vi hade med, jag tycker att den är fantastisk. Jag tycker att Borgman-historierna tycker jag är fantastiska därför att dels handlar det om samlandet och dels så handlar det om kärleken mellan 2 stycken samlare. Vi har haft ett liknande tidigare men det här är lite extra gulligt och därför är det lite tråkigt att vi inte fick mera visuellt, men känslan går ju fram. De är ju så fina. Jag tycker om när Roger var på Vinnie Vincent Conversion och Monica inte var med. Hon var arg. Sminkare. Skitsamma. Nej, det är ju det är en artikel om dem och deras samlande och eftersom jag har hört på den också så vi går in lite mer i många stories på ett helt annat sätt. Så man kan säga att de kompletterar varandra. Ja men absolut. Jag har ju rest lite med dem genom åren också. Så att, ja, du hade ju känt dem väldigt länge. Jag har känt dem sedan 85. Ja, de hade varit ihop hur länge som helst. Var det visst 16? Herregud. Det ni missar på det, men ni kan prata det innan. De var också i Albany 1990 band. Nej, men ytterligare människor. Nej, det sa de ingenting om. Nej. Och du höll det undan, Bernt. Jag kan räkna upp, det var Johnny Fredriksson, det var Rickard Göransson, det var... Nej, Johnny var inte där. Johnny var inte där. Jo. Var han det? Johnny var där. Jaha. Det var Vassfjord, det var Lorenzo, det var jag, det var Roger, det var Monica och Bernt och hans Olle. Sen var det kanske fler, men det är de svenskarna jag vet. Du ser Bernt, och du gömde dig hela tiden. Hade garderoben i väskan. Ja. Nu går vi vidare.
Bernt har öppnat. Men är det där en återkommande serie? Har du fler på gång här nu? Det är en återkommande och vi söker ju... Alltså jag har tankar på människor som vi ska kontakta etc. Som, och alla är välkomna att vara med. Det har inte... Man behöver inte ha världens största samling. Man behöver inte ha sett 50-11 000 konserter. Man behöver inte ha träffat där. Alla har någonting att berätta. Alla har både upplevelser och om sin samling. Det är väl det som är kul när man kommer hem till folk som samlar för Kiss. Och återigen, oavsett hur stort eller litet du har så eller mycket ska jag säga, så finns det alltid något de har som du inte har sett. Ja, stämmer. Och som kan vara oerhört personligt. Absolut. På ett eller annat sätt. Ja. Ska vi gå vidare? Det tycker jag. Tiden rullar. Då kommer vi till det som var från en podd. När du varit alldeles lyrisk i siffror och jag trodde att det här var det dummaste upplägg jag gjort någonsin. Jag kom på den idén om att rabbla om hur folk lyssnar på Spotify. Och där har ju Bernt samlat ihop alltihopa. Han fick göra äntligen någonting där vettigt. Hur kändes det? Jag kan ju säga som så här. Det här är någon böjelse som jag har. Jag nöjer mig inte med små artiklar eller små grejer. Det ska vara stort och avancerat och krångligt och det ska ta tid att göra. Och chefredaktörerna ska ringa och smiska på en hur många gånger som helst och säga: är du klar nu då? Du har ju fått för länge tid. Eller vad det nu kan vara för någonting. Och så till slut så får de ur sig någonting. Och så säger de: men det här var ju ganska bra. Och så det är en sammanfattning. Så att jag har lagt till länkar i den här artikeln för de som... Nu är de som lyssnar här har ju kanske hört den. Har ni inte hört den så kan man ju komplettera de här artiklarna och du hänger med på detta. Siffrorna kanske inte stämmer riktigt. Men man får i alla fall, det är ju samma, listorna ser likadana ut, att det inte hänt att folk tycker mindre om I Was Made än förut och sånt här. Så det är en intressant artikel. Sen kommer vi till... Jag måste bara ta in... Det var så här när jag satt och lyssnade på den podden. Och den tyckte jag var skitbra, den Spotify-podden. Eller streaming när det gjorde det i alla fall. Men det var så kopiöst mycket fakta och siffror på en gång. Så när jag hade lyssnat klart den så var jag liksom bara... liksom, det var så jäkla mycket att ta in. Så tänkte jag, fan, jag skulle ha det sammanställt. Så tänkte jag, nej, nu är det dags att Bernt tar och sammanställer och får vara med i tidningen också. Ja, det är bra. Så har han velat länge och för han vill ju vara med. Han vill ju vara med så gärna. Så det gjorde ett bra jobb och jag tycker det blir jättekul för att jag också så här statistiknörd och sådär. Om jag säger så här, efterhand så skulle vi nog ha gjort den podden i 3 olika delar. Ja. Så hade det blivit bättre, för då hade det inte blivit att vi hade haft 70-talet, 80-talet, 90-talet med sammanfattning. Så att då hade det blivit lite mer åtkomligt och man hänger med. För att den är tuff att lyssna på. Men har man facit här i hand så blir det lite lättare faktiskt. Ja, men absolut. Lite fusk. Ja. Det har ju hänt förut när vi har gjort poddar att vi liksom har tänkt att men det här är ju en liten lätt podd på en kvart eller något sånt. Ja. Och så sitter vi 3 timmar senare så vi är fortfarande inte klara och det är fortfarande lika intressant som det var när vi körde första kvarten. Hänvisar du till Roger nu här eller? Det är ingen där kan jag säga att där har vi någonting stort på gå med Roger, som inspelningen börjar nu på tisdag, där vi ska gå igenom alla människor som har jobbat med Kiss. Det gör vi på en kvart. Men den har vi varit smarta nu och delat upp i olika grupper. Så att det blir lite mer snuttigare avsnitt. Du tror inte vi gör det på en kvart i alla fall? Nej, det gör vi inte. Och det här har vi inte gjort på 45 minuter heller, för den tiden har runnit ut för länge sedan. Men som sagt, lite mer... Det kommer säkert vara fler i framtiden återkommande där vi samarbetar mellan podd och tidning.
Ja, men det är smickrande. Då blir man glad. Tack. Sen kommer vi med Göteborg. Där hade vi en rubrik som jag hittade i texten. Det vill vi glömma, men det går inte. Oj. Han blir Göteborgs. Den är hård, eller hur Bernt? Den är hård. Den är tuff. Det var läskigt. Jag kanske inte ställer upp på det, men å andra sidan... Vem var det som skrev det? Det var Magnus Fredriksson. Och han är hård, men ändå lite snäll i texten. Och det är inte så att han tycker ju om vissa saker, men han är ju som alla andra och tycker att det blir lite för mycket sån här kivis marknad och över det hela. Men ni har ju missat de fina grejerna. Jag var där, precis som ni. Ja, kom inte nu med barnen igen. Jag har fått se Gene Simmons kasta gott och blandat på sin publik. Var annars i hela världen har ni fått se det? Jo, i Göteborg på Liseberg. Ja, det var det dummaste. Därför kastar han inte plektrum för. Så nästa sommar köper en påse karamellkung. Ja, så kastar vi på honom. Ja. Nu kommer nästa där. Och då har vi ett mittuppslag som Niklas tyckte var så roligt när vi hade Dalhalla. Så han ville ha fanbilder och det var svårt att sortera bland annat. Det är det enda jag har gjort där det har varit lite för dålig kvalitet. Så jag har försökt ta en bra blandning och tittat att det inte samma personer dyker upp hela tiden. För vissa bombade ju det där. Nej, men det var väl också så. Jag fick rätt mycket feedback på den i alla fall från förra sommaren att folk tyckte det var jävligt kul att få se sig själv och vara med, känna sig delaktighet. Få se sig själv. Ja, men inte så. Så kanske få se sig i tidningen. Men det är kul. Är det att man kanske känner sig mer delaktig på något sätt? Men jag tror det också. Så det vill jag återskapa. Kommer Kiss, kommer Gene eller något annat Kiss-relaterat igen så kommer vi ha det. Så har vi så här Instagram-uppslag. Sen är det, jag tycker det är skitkul. Oh shit, där är han också. Ja, det finns mycket. Det värsta är att när man tittar på bilderna så vet ju de flesta vilka det är. så att jag försökte ha med sådana som jag absolut inte vet vilka det är. De fick gärna upplevelser. Vissa hade en så rolig förklaring. Jag skickar fruga för jag tror hon blir glad om hon är destroy. Sen hade vi ju en gosig artikel från Frank. Söndervald. Ja. Frank Söndervald, ja. Min första konsert, men jag menar, det var ju redan det är en rätt rolig story kring den hela som man får läsa om. Ja. Han är tysk, men han var i USA redan 1979 och så Kiss på Dynasty-turnén. Jag hörde Dynasty-turnén. Det här påminner så mycket om, det finns en annan farbror som heter Heikki Harju, mest känd för att tillhöra kretsen kring Anders Tegner och vi som var med i Poster-specialen oktober 80. Han var ju 2 år äldre än vi och hade pengar och hade varit i USA 79 och sett. Och jag fick ju den här känslan, Frank Söndervald-känslan, fick jag då redan när Heikki berättade om att jag har varit där. Och vi andra som fick budgetversionen 76 som i och för sig var fantastiskt och saligt. Och så får vi nu återuppleva det här igen. Den här, fan, han kunde. Frank kunde, Heikki Harju kunde. Flera andra kunde. Ja, men det var för mod och pengar. Nej, och Frank kommer vi säkert återkomma i kommande nummer. Det finns så mycket. Och jag förstod har han plåtat mycket på konsert. För de här bilderna han skickade till oss där, det var ett antal och jag har fått jag använder 2 bilder som uppslag som en bakgrund där. En tom arena där man ser Dynasty-scenen och sen en livebild och han hade ju fruktansvärd hög upplösning på bilderna. Ja. Och jag bara undrade, har han lämnat in dem för skanning någonstans eller har han själv? Nej, jag tror han har skannat upp dem själv. För det enda jag gjorde sen lät AI hjälpa till och färgjustera bilden och hitta. Och Niklas har ju sett
Så vi visar här bara ett uppslag, inledande, men livebilderna var ju fruktansvärt fina. Otroligt läckra bilder faktiskt. Och ändå får man ju tänka att det är amatörbilder från golvet med en liten kamera, för att på den tiden var det svårt att få in kameror. Och de var ju sämre än mobilkameror många gånger också. Så att det var riktigt häftigt att titta på de där bilderna. Och sen var jag så chockad när man färgkorrigerade dem också, att de var så jävla bra. Ja. Men det ser riktigt bra ut. Han kommer nog själv bli chockad. Ja, för de såg inte så roliga ut när man fick dem. Så tänkte jag, shit, finns det någon färger kvar i bilderna? Och så lät jag AI sitta där och arbeta och så vart det bara så här, oj, vart det så här bra? Ja, men jag vet ju, alltså, han såg ju sen 3 spänningar på en mask. Så att jag tänkte att den kommer, det måste ju också nästa år kommer det lite jubileum på det. Men det finns också bilder där, och jag tror han har till och med någon bild utanför hotellet där Gin är osminkad och håller för ansiktet. Ja, men det måste du få med där. Alltså. Sen har vi ju nästa artikel, det är ju vår Magnus Fredriksson som är i London och tittar på Avatar-showen. Ja. Han kunde ju inte hålla sig och vänta på Kiss, han var tvungen att åka och titta på ABBA redan. Och jag är lite avundsjuk, jag hade gärna velat se det. Ja. Och han har ju en recension på den, och sen tycker han till i 7 punkter vad han tycker man ska ta med sig från den här showen. Och vad jag förstod förvänta sig till Kiss-showen. Och han var rätt så lyrisk över den där. Jag har förstått när man läser texten att det var något stort och häftigt att titta på. Nej, men när han skulle, vi pratade ett par dagar innan, han skulle till London, han skulle på fotboll, och så skulle han gå på den, och sen då fan, är du sugen på att göra något kring den? Alltså som reflekterar vad tankar och idéer som hur Kiss kan bli. Ja. Så, och det nappar han på, och det blir så du det här sportreferat, jag vill ha känslan. Ja. Nej, men ja. Och då vaknade innebandyreporten till liv där på en gång. Så att det är väl den annorlunda artikel i Kiss-tidning, men den är ju... Ja, men den är relevant ändå, tycker jag. Ja, men det är pophouse, och det är det här Kiss ska bli. Så jag tycker den är jätterelevant på det sättet. Det är bara att slita ut allt som det står ABBA på och sätta in Kiss istället, och sen... Ja, det skulle man kunna göra. För det disco finns ju med på botten. Sen kommer vi till Niklas då, där han ska briljera att han var någonstans som inte vi fick uppleva. Ja, vad var det någonstans då? Det var i Utrecht, Södertälje. Att du inte skäms. Sunday Night Jam, va? Ja. Men hur kom det sig att du åkte dit? Var det närmare dit än Dalhalla? Det är närmare dit än Dalhalla för mig. Ja, om man säger för mig är det den timmen att Kastrup. 1 timme och 20 minuter med flyg till Amsterdam, och sen en halvtimme tåg till Utrecht. Var kom bilderna ifrån? För att de hade jag ingen cred till överhuvudtaget. Jo, de fick du. Jaha, då har jag missat tyvärr. Gino. Det är en kille från Belgien. Ja, det har vi missat tyvärr totalt. Men jag tror han står med som medarbetare. Står han med? Okej, då så. Dynasty Tour kommer sen. Där går ju vår kära vän Magnus och blir nostalgisk. Ja. Och får titta på gamla, var det Largo? Gamla Largo. Hur känns den idag? Ja, det är ju rätt så. Det är ungefär som vi gör med Hell or High Water. Hur känns den idag? Och där måste jag väl säga att vill man se det där så finns det ju en 79-spelning nu på YouTube som någon har skrämt upp något otroligt. Och den är ju riktigt härlig att titta på faktiskt. Och det jag inte tyckte var bra med låtarna då, det tycker jag är ju riktigt bra där. De röjer ju som fan. Så att den är riktigt god, så jävla bra kvalitet videon. Det är den bort. Har den där Goose eller vad han heter, den där jävla gåsen, plocka bort den än? Jag vet inte riktigt. Alltså, det är väl, jag vet inte hur det blir med allt det. Äger inte han hela internet nu, eller?
Nej, det gör han inte. Niklas ska skicka en bomb till honom. Men sen kommer vi till Hell or High Water. Som är ju en poddserie, och där sammanfattar Daniel Ace Frehley och Vinnie Vincent och Peter Criss som vi hade pratat om där. Där berättar han ju att Bernt, han tyckte ju inte om Vinnie längre. Det var inte på skiva i alla fall. Vi hade ju förstört dina Vinnie-upplevelser där. Ja, det har ni. Det gjorde ni med första Ace Frehley-plattorna också. Eller hans Comets. Nej, det var en andra skiva med Ace Frehley Comets, var inte så rolig där. Så nej, men jag har redan glömt allt det där. Ni som vill komma ihåg det, ni kan ju titta på de poddar vi gjorde för några år sedan. Men texten är bra, för det är som ett bra komplement till podden. Och vill man höra de djupa analyserna låt för låt där, som vi gör på Hell or High Water, och det blir intressanta diskussioner, för vi tycker ju väldigt olika. Jag och Daniel skojar med alltid att jag säger alltid det börjar bra. Ja, sen händer det någonting. Sen har vi ju en liten sida med vad ska vi kalla henne? Vilda Vilma, eller vad heter hon egentligen? Hon heter Vilma Simmons. Ja, Vilma Simmons på nätet. Ja, men hon är inte döpt till det i alla fall. Nej. Men hon har fått, och det är ju den som var som ett förslag till framsidesbild som inte Niklas tyckte. Hon skrev inte så mycket text, men den är lite rolig. Jag tycker det är lite roligt när hon förklarar att jag är inte kär i Gene Simmons. Vad hon tycker om som fan. Ja. Och sen har vi ju en hyllning till Dynasty, 45 år på vinyl, där han går igenom vanliga standardvinylen då i olika grejer då. Herregud vad mycket konstiga nummer det finns, och färger och sånt. Allt möjligt. Och lite roliga grejer. Sen är det en bokrecension på en bok som... Ja, jag är lite besviken på Ronny, för Ronny brukar alltid fråga mig och Bernt om han ska beställa till oss. Han är ju vår bokinköpare. Den frågade han inte, och så sitter han och säger till mig, har du den, för den är jävligt bra. Och jag har varit lite så här, vad fan? Du har ju inte frågat den en gång. Jag har varit lite så här, vad fan Ronny, det där lägger du på shitlistan nu. Alltså, så där. Och han sitter och säger, ja men det är skitsnygga uppslag med bilder. Har du den, Niklas? Den där boken? Nej, fy fan. Han sa att den är 100 gånger bättre än Bravo Poster. Ja. Så att jag varit bara så jävla... Vänta ett tag nu. Är det möjligtvis de här sammanställningarna på tyska poptidningar från 70-talet? Nej, det är allt möjligt i den här. För den heter Kiss... Vad heter den? Fan Art Collection eller något sånt här. Fan Collection. Ja, jag tror... Någonting. Och det är en tysk som gjorde en bok för privat bruk. Sen när folk fick se den så fick han beställningar och så gjort en batch. Så att jag har han på Facebook här, så jag tänkte bomba honom att nu är det så att vi vill ha den där boken. Så att nu ser det till att göra en till. För det ska komma en till. En 80-talare på det. Det kanske är så att vi behöver intervjua honom. Vi behöver titta djupt i hans böcker för att se, är de bra eller inte? Det var ju en bra idé. Det var en bra idé det där, Bernt. För då kan vi ju få en bok tack vare att köpa. Han måste göra böcker till oss där. Du vet, ibland, Mark. Ja, men det är den alltså. Tänk att få en bok på allt från Okej. Och typ rocket, poppis, 80-tals, speciellt 80-talare. Samlat, ja. Det skulle vara häftigt. Finns. I sådana fall. Vi kommer ju ha en podd med Emil Örtemark om hans hemsida som han gjorde. Och de som har sett den och älskar det, den är ju livsfarlig, den sidan. Ja. Den var så snygg att titta, och sen man kan sitta och studera. Jag letade direkt efter W.A.S.P. Vad var det här farligt? Och så tittade jag så det är lika farligt fortfarande idag. Får man komma med kritik nu, eller ska man vänta tills vi har honom kanske? Ja, när vi har honom. Ja, jag vet vad du ska säga. Det går inte att söka i den. Ja, du är så tråkig, Bernt. Jävla dator. Sen kommer ju Carl Linnaeus grej där. Han skriver lite om... Skrev han om Gene eller Meets the Phantom the Park? Det var någonting. Meets the Phantom the Park. Jag hittade en rolig annons till den där. Jag la mitt, ja. Och sen fick vi en hälsning utav Rusan.
Ja. Alltså vår brorsan, inte Bruce Springsteen, eller ja, inte han, våran brorsa. Sen, och där finns det ju tyvärr en miss, och det ska ju designen erkänna på en gång, för att det ligger alltid en bild på en tidning, och det där, Niklas sa det är ingen som tänker på det, men jag tänker på det direkt. Det är det att det är Dalhalla-numret som ligger där, och det skulle ha legat New York-numret egentligen där. Eller det senaste, så att aj, jag får bli bättre på det. Och sen avslutar vi med en annons för Kiss-quizen. Ja. Och vi kommer ha en quiz i vår podd. Så att det... Är det Daniel eller? Nej, vi kommer vi ska ha fått att vi ska få göra med originalspelet i förtid, lite som marknadsföring tillsammans då. Om Ronny har den så får Ronny ställa frågor, och så sitter jag och Bernt och Roger och Daniel kanske sitter och svarar på frågor där, och så får vi se. Och Bernt är jätteorolig. Antingen så går det som en... Men Bernt är äldst och har varit med längst. Ja, vi behövde ju honom i Göteborg därför att ta hem guldet. För det finns de som hävdar att Bernt Månsson kan ingenting om Kiss. Nej, ibland kan du ingenting, det är sant. Och sen finns det då de gångerna som han behövs. Ja, då behövs han. Ja, då kan han. Bulltofta. Då är han på hugget. Ja, då är han på hugget där. Bulltofta? Ja. Ja, det är alltså en toft som man har en bulle på. Det är Bulltofta. Vet inte Niklas vad Bulltofta är? Det är flygplats. Ja, titta. Bra. Alldeles rätt. Men vad fan är det? Det var Var det inte Bulltofta som var svaret på frågan förresten? Eller hette Göteborgs flygplats någonting annat? Torslanda? Bulltofta. Den i Malmö. Ja, Bulltofta i Malmö, ja. Torslanda var det. Torslanda. Ja, men det var därför jag tänkte vet du att det var en Bulltofta är för någonting? Du som är skåning och allting. Det är därför han tittar på sig. Vad fan pratar gubbarna om? Ja, jag började tänka, vad fan, när man Kiss i Lund... De tog båten bara fram och tillbaka, så bodde i Köpenhamn. Ja, det är bra att du är vaken, Niklas. Ja, nu ska vi bara avsluta. Har du någonting att säga till alla här? Att först och främst, de ska bli medlemmar. Annars får man ingen tidning. Eller har du många sådana här som försöker köpa numret vid sidan om? Jag får ibland sådana. Jag får lite sånt, men jag är lite anti att sälja den vid sidan om i början. Det finns vissa medlemmar som köper något extra nummer, som kanske det finns någon speciell artikel eller de har whatever. Ja, det är de här som klipper fortfarande och ska ha egna pärmar. Men det här att bara köpa extra, bara inte vara medlem utan bara köpa extra nummer. Ja, innan kanske jag var lite snäll, men jag är inte snäll längre. De får betala lite mer, så att det gynnar inte. De får betala mer pengar för... Ja. Varför vill de inte vara med då? Jag vet inte. Är det samma personer som återkommer hela tiden, så är det ju bättre att typ, ja. Då är de ju korkade då. Men det är ju... Men vänta, nu. Det här måste jag reda ut. Jaha, nu är det på gång. Det är som så här nu att om allting fungerar, teknikens under funkar, så är jag just nu i en stor bild. Och här nere så finns det en sån QR-kod man kan trycka på. Och trycker man på den, då jäklar, då händer det grejer, ska ni veta. För man kommer att hamna på Kiss Army Swedens sida för att kunna gå med. Så att man får de här tidningarna. Och ni som liksom inte vill ha de här tidningarna, hör av er till mig, så kan vi snacka om det här, varför ni faktiskt ska ha dem. Om ni tror att ni inte behöver dem. För det gör ni, allihopa. Finns inte... Ja, alla behöver det. Alla behöver det. Så att, har du börjat arbeta på nästa Destroyer redan nu då? Där finns ett par stora artiklar redan klara. Ja. Vi har lämnat det här numret redan. Och gått det här är gammalt. Usch, vi vill inte ha med det att göra. Tyckte du om reklamen vi gjorde? Lite häftig sen, med lite häftig Gene Simmons musik där, och kanske inte alla gillade, men äntligen fick jag användning utav den här vad heter den? Firestarter, så var det är fina. Men den gick inte att använda lite överallt, för på vissa ställen så blir det ajabaja.
Så att den går att använda på vissa ställen. Är det Vitryssland och Nordkorea? Nej. Facebook kan reagera på det. Instagram kan reagera på det. Instagram kan man oftast lägga in låten själv manuellt då. Och Firestarter och sånt här när man lägger upp sånt här. Men Facebook går det inte riktigt. De säger direkt, det här är inte material du äger. Jo. Icke. Säg bara det. Jo, men jag äger bildtidningen. Ja, men då tackar vi Niklas också. Men jag vet att vi gick igenom här, jag och Bernt, vårt arkiv på grejer. Jag vet att du kommer komma tidigare än nästa Destroyer. Du och Johnny ska sitta och prata. Och sen kommer vi på du och Roger ska ju sitta och prata om någonting också. Ja, vi ska också få till den. Ja. Oj, den hade vi glömt bort för oss. Nej. Vi har inte glömt bort. Vi kommer bara inte ihåg det. Eller är det att den är i Rogers serie? De räknar vi ju inte längre. De här Rogers serie, Daniels medverkan och sen har vi det här nya Bootleg Crazy med Johan Wallin där då. Men Marco, det är väl som så här att på samma sätt som Roger vill göra ett avsnitt om Bill O'Coin så kommer han göra ett avsnitt om Niklas Olsson och kanske ett om Johan Kihlberg och ett om mig och vad det kan bli. Eller? Ja, det får de fundera på. Nu säger vi så. Hej då. Nu säger jag så. Tack så mycket. Ha det gott. Hej.